God morgon. Ska du säga god morgon? Ska du säga god morgon? Ska du säga god morgon? Nej. Nej? Okej. God morgon i alla fall. Vi vaknade klockan 6 idag. Eller vi och vi. Jag menar den här. Oskar vaknade 6 och väckte mig. Han sover i våran säng. Han kommer över mitt i natten. Och Oskar, varför sover du i våran säng? Där. Varför? För att jag vill sova där. Vill du sova där? Likar du att sova med mamma och pappa? Varför vill du inte sova i din säng då? För att det är skummelt. Är du skummelt? Varför är det skummelt? Varför är det läskigt? Vad sa du? Vad är det som är i ditt rum? Spöken. Ta ur smocken som man hör vad du säger. Spöken var det. Är det spöken på ditt rum? Ja. Är det inte det på mammas och pappas rum? Nej. Kikillis. Så är det därför du kommer till mamma och pappa? Ja. Okej. Jag tänkte i alla fall nu när vi är uppe så här på morgonkvisten att vi ska... Kan du hjälpa mig? Ja, det gör jag. Att vi ska vlogga en gång i timman under hela dagen. Så får vi se vad vi hittar på där varje timma. Ska vi det, Oskar? Nej. Så nu är klockan 6. Vi ses klockan 7. Tjup. Det är klockan 7 och Oskar har fått frukost. Vad har du fått idag, Oskar? Nej. Vad har du fått för frukost? Vad är det? Är du sur? Just nu händer det inte så mycket. Oskar har ätit frukost. Jag har druckit en kopp kaffe. Och Filip sover fortfarande. Men jag tänkte att jag skulle gå och väcka honom. För han ska ju iväg på bio idag. Med förskoleklassen. Så Oskar sitter här. Oskar, sitter du inte lite för nära tvn? Får du inte ont i ögonen? Inte? Okej, mamma ska gå och väcka Filip nu. God morgon! Är du vaken? Hej! Vad är det? Är det en legogubbe i din säng? Ska vi gå upp? Har du sovit gott? Jag har bara en. Har du bara en, Nils? Och du hittar ju båda. Vi har ju två Nils. Var är han andra då? Ska vi gå upp? Där var han. Ska du visa? Du har två Nils. Yay. Vad ska du göra idag, Filip? Vi ska kino. Du ska på kino. Kino på norska, det är bio på svenska, eller hur? Och vad får man ha med sig då? Godis. Jaha, lite godis i. Ja, men det finns... Popcorn på kino. Gör det? Oj, ska det bli kul? Mm. Ja, ska vi göra oss i ordning och så ska vi åka iväg då. Skrapa, för det är liksom så tidigt på året. Men det är alltså is på rutan. Så jag har satt på här värme nu. Och så får vi bara hoppas att det blir varmt så vi kan dra iväg snart. Shit alltså, se. Det är tur att det går fort. Jag tror jag kan göra så här nu. Yay!
Klockan är 10, barnen är på dagis och jag ska springa iväg till gymmet för att gå på ett strama upp pass. Kallas det. Jag har inte varit på det förr, så det blir kul att se om det är ett bra pass. Förresten, jag kommer att tänka på en sak. Oskar säger ju att det spökar på deras rum. De har nästan alltid under hela deras uppväxt pratat om att de ser spöken. Jag tycker att det är superläskigt, för jag tror ju själv på spöken, men jag har aldrig sett någon. Vad tror ni? Tror ni det finns spöken? Jag hoppas inte det. Men nu ska jag iväg till träningen! Okej, jag vet inte riktigt hur jag har ställt kameran, men jag är i alla fall hemma från träningen nu. Och jag tränade ganska länge. Jag var först på ett pass där strama upp. Och jag tyckte det var lite så här halvsegt, inte så jättebra, jag blev inte trött liksom. Så jag ställde mig på crosstrainern i en halvtimme efteråt. Så nu ska jag hoppa i duschen och sen blir det lugnt. Svenska. Så nu ska jag hem igen och lämna den och så går jag ut igen. Bra va? Filip har teater för oss. Okej, får vi se då? Ja. Vad heter du? Jag heter Susanna. Okej. Okay. Ja. Det var en bra teaterfilm. Jag älskar den. Wee! Folkets jubel. Nu är klockan 3. Martin har kommit hem och vi ska gå en sväng på stan. För vi måste köpa vantar till barna. För nu börjar det bli riktigt kallt ute. Och vad är det för vantar vi ska köpa, Oskar? Ninja. Ninja-handskar. Så vi drar till stan. We just have to believe it. That we can make the sun come out. Let us lose ourselves in a fairy tale. Who can say what's wrong or right? We're the only ones who can decide. Baby, you and I. Baby, you and I should start living now. Ninja, gå handskar. Jag kan blå. De är blå, ja. Men ska jag se vilken storlek du ska ha? Filip, vill du ha Batman, eller? Du, jag tror 104 räcker. Batman vill du ha, Filip? Jag Spiderman. Ja, men då tar vi dem. Ja, vi håller på. Vi drar av dem nu. Det blir jättejobbigt då. Har ni fått handskar? Yay! Vad är det? Ska vi väl gå hem och leka lite, tror jag.
Eller vad säger du, Filip? Hä? Cykla. Cykla ännu mer? Ja. Ja. Du är jätteduktig på att cykla. Yeah. Vad spelar ni? Vi spelar... Baby. Ah. Men Filip, får du sitta uppe längre än Oskar? Ja. Varför då? För att jag får gud. Du är stor gud, en stor pojke. Mm. Ja, du är 2 år äldre. Så det är klart att du får sitta uppe längre. Men vet du vad? Vill du säga godnatt? Godnattbloggen. Godnattbloggen. Hej. Ses imorgon. Ses imorgon. Baby. Klockan 8 och båda barnen sover och vi ska sätta oss i soffan och se på någon härlig film, tänkte vi.